förändrar det här någonting? Nej, det gör det i grund och botten inte. Det här är ju det läge vi utgått från hela den gångna veckan. Det är jämnt, ett jämnt valresultat, men när det kommer till kritan så samlar alliansen drygt 40% av valmanskåren och den sittande regeringen drygt 30%. Och mot den bakgrunden så tycker vi att det är naturligt att alliansen bildar regering. Socialdemokraterna säger ju att de är största parti och att de rödgröna har fått fler röster. Ligger inte någonting i det? Och att de är det största partiet tror jag det är svårt att komma runt, även om det också, om de också får sitt sämsta valresultat sedan den allmänna rösträtten infördes. Och hela regeringen backar ju tillbaka rejält i det här valet, medan alliansen som helhet går fram och också avgjort större än den rödgröna regeringen. Men alliansen har ju inte heller en majoritet. Hur ska det gå till att ni bildar en regering? Nej, det stämmer. Alliansen har ingen majoritet och det har inte Stefan Löfven heller, och det är det som gör att i det här jämna valresultatet är det oerhört betydelsefullt att vi får till stånd en ordentlig process i riksdagen där talmannen kan sondera och göra en bedömning om vem som har bäst möjligheter att i det här läget bilda en regering.